Hej, Maja heter jag och jag jobbar på Ung och Dum om synen på barn och unga. Och det här är ett projekt som jobbar med att plocka fram barn och ungas tankar. För det är ju rätt ofta så att vuxenvärlden klappar barn och unga på huvudet när de kommer med sina idéer. Barn och unga får höra att det här, det förstår du när du blir äldre. Och det kommer du växa ifrån eller annat konstigt. Så därför, om du också har varit med om att bli klappad på huvudet, så tycker jag att du ska spela in din historia om när det hände. Det kan du göra med din webcam. Och så kan du antingen göra så att du lägger upp klippet själv och mejlar länken till oss, så får du vara med i vår kampanj när jag blir klappad på huvudet. Eller så kan du bara skicka klippet direkt till oss, så lägger vi upp dig på vår YouTube-kanal. Och om du inte har tillgång till en webcam eller liknande, så kan du skriva ner vad det är som har hänt och skicka till oss, så läser vi upp din historia. Vi vill jättegärna ta del av vad du har varit med om. Ha det så bra nu, så hörs vi. Hej hej!